Anna Wik, Yes. det stundar en match borta mot Eskilstuna på Tunavallen här. Och det har varit ett väldigt tajt spelschema dessförinnan. Du vilade senast i Svenska Cupen mot Jitex där det blev en 3-0-seger. Hur viktigt är det att hitta rotationen nu när ni har två matcher i veckan? Nej, men det är jätteviktigt. Och det är viktigt också att vi har en stor trupp som vi har. Och många spelare som... Liksom, det skiljer inte mycket på oss utan alla kan spela och gör ett bra jobb. Så det betyder jättemycket att få rätt återhämtning. Vad innebär det med bredden när det kommer till matchspel och dylikt? För det blir naturligtvis så att vissa spelare hamnar utanför elvan också. Nej, men alltså, det blir viktigt att få igång alla spelare för vad som helst kan hända. Vi kan få skador och allt sånt. Så alla måste ju vara redo för att spela varje match. Och sen är det bra att kunna vila lite och spela igen. Så det är jättebra. Hur upplever du det att det är att ha två matcher i veckan? Ger det driv eller blir man trött? Nej, men jag tycker det är kul. Man spelar ju för att spela matcher så det är skönt när det är tätt och så. Men det är också en utmaning liksom, att återhämta sig och ladda om mentalt och fysiskt. Men jag gillar det. Hur påverkar det kroppen? Nej, klart man känner sig lite sliten ibland men samtidigt så vi har bra liksom, möjligheter till återhämtning så jag tycker inte det påverkar för mycket. Du nämnde även psyket. Hur känner du att det påverkar psyket? Med mycket resor och dylikt och allt innebär. Ja. Jo, men det är klart det är påfrestande. Och det är det man får försöka liksom, när man släpper fotbollen, att man släpper det helt och hittar på andra grejer. Och jag försöker ha kul utanför fotbollen. Skulle jag säga en bra grej. Känner du att du är utvecklande då, att spela så här mycket matcher? Eller är det mest krävande? Jo, men absolut. Jätteutvecklande. Och det är ju matcher man liksom verkligen får ge sitt allt och visa vad man går för. Så det är det verkligen. Hur påverkar det här täta matchandet er som spelare? Ja, alltså mer än att det liksom kan vara jobbigt i vissa stunder så skulle jag inte säga att det påverkas mycket. Alltså, det kan också vara positivt, man kommer liksom i matchtempo hela tiden och du är inne i det. Så det är både positivt och negativt såklart. Det har ju varit en väldigt bra resultatrad även här i slutet. Känner du att det har påverkat er som lag också att det täta matchandet har gett er något driv? Eller? Ja, men vi har fått liksom bra resultat med oss och liksom tycker ändå vi har spelat bra. Så det känns skönt nu att gå in i de här matcherna med liksom gott självförtroende och så. Ja, för nu ställs ni mot Eskilstuna som ni förlorade mot innan sommar, det långa sommaruppehållet som var. Vilka lärdomar har ni dragit från den matchen? Nej, vi fick känna på att det är ett tufft lag att möta, väldigt fysiska, gå in i duellerna hårt. Också väldigt bra kontringslag, de har snabba forwards som de sätter i spel väldigt ofta. Så det behöver vi ha koll på. Vad har ni pratat om inför matchen? Nej, det är ju såklart också att gå in tufft, möta deras tuffhet. Men också ha koll på deras kontringar i restförsvaret. Men sen spela vårt spel, ösa på som vi har gjort de här tidigare matcherna. Vad känner du att ni har utvecklat sen ni mötte Eskilstuna senast? Och så ni kan bära med er in i den matchen? Ja, nej, men jag tycker vi har utvecklat vårt liksom kantspel och inläggsspel. Vi slår lite tidigare inlägg och försöker löpa in mot mål med offensiva löpningar. Så jag skulle säga att vi hotar lite mer än vad vi gjorde förra delen av säsongen kanske. Och vad önskar du se från dels dig själv, dels laget på lördag? Nej, men fullt ös ska det vara. Mycket energi och gå in hårt i duellerna så ska det nog bli bra. Anna Wik, tack så mycket och stort lycka till. Yes, tack.